Hej, jag heter Anna Troberg och är förbundsordförande för DIK. Vartannat år gör DIK en rapport som undersöker arbetsmiljön på Sveriges bibliotek. Det gör vi bland annat för att tidigt kunna fånga upp olika typer av utmaningar och kunna ställa konkreta krav på förbättringar. Årets rapport fokuserar av naturliga skäl mycket på pandemin. Hur har den påverkat de anställda? Hur har den påverkat besökarna? Har smittskyddsåtgärderna fungerat? Hur har biblioteken ställt om? Och kanske framför allt, vad kan vi ta med oss från det här året för att vi ska vara bättre förberedda inför nästa kris? Om detta och mycket mer kommer du att kunna läsa i den här rapporten. Dessutom arrangerar DIK under årets bokmässa ett seminarium där vi kommer att gräva oss ner ännu mer i rapporten och de siffror som den presenterar. Så jag hoppas att du har möjlighet att följa med oss på det seminariet och att du har möjlighet att läsa rapporten. Och med det, tack för mig.